som hon har önskat henne. Om du skulle åtminstone kunna önska då, ge en däggen bryna skit. Ja, vi får väl ta den här låten. Jag kan ta lite en anekdot om hur låten har kommit till. 1860 var det en luffare, vagabond, kallat vad ni vill, som skrev den här nere i Kalmar. Han är gjort av en gubbe i Kalmar. Pelle Lindström från Leksand sjöng den här tre gånger för mig. Han sa, kan du texten efter tre gånger, då får du ta den, sa. Och det kunde jag, garanterat. Den här är också med på någon skiva här bakom som du kan köpa sig. Är det ingen som funderar varför jag gör sådär? Ja, men gör det för fan så jag får förklara då. Nej, nej, nej. Det där har jag sett på MTV. De är stora stjärnor när de är framme där som har gjort en ny skiva. Då får de vara med MTV. Då kommer fram och säger, ja, nu ska jag köra en låt från min senaste serie. Och så kastar de med håret sådär, va? Och jag har väl redan kastat mitt, ja. Ja, här kommer då en låt som alla vill höra tydligen. Jag förstår inte varför, men nu vill jag ha all sång på den. Det som bullshit har rot i mig. Ja, se bullshit har rot i mig. Vadar i stolen och lutar över disken. Och på bullshit har kände jag fisken. Men se då kommer bullgeren in. Ja, se då kommer bullgeren in. Hon sa, jag håller dig så kär och jag håller dig så när. Men jag vet inte vilken du är. Kom igen lite senare på kvällen. Ha ha ha.